Kommer han att göra dig stolt nu, tror du? Jag hoppas det. Har han kroppen du har jobbat för och igen? Nej, om han ska skött kosten kanske han ska ha haft det. Men skulle nog ha haft lite mer att jobba på faktiskt. Och den där makaronryggen, den är ju nog... Man ser ju att det är lite av den kvar. Tyvärr. Så att, ja. Ja, snart är sanningen så här gången. Ja. Naken botros. Jag är själv lite... Vad heter det? Hesitant. Jag vet inte om jag vill se det här riktigt. Nej. Nej. Vilket skådespel. Ja. Ja, botros. Nu gäller det. Naken fotografering i skogen. Hur känns det? Jag känner att likheten mellan dig och brandchefen i Nile City är slående plötsligt. Kapten Klänning. Ja, det här kommer att bli bilder för ditt privata bruk på din pojkvän Botros som jagar, vad heter det, flugor i ett enmanstält. Det är det jag är rädd för. Men i övrigt så känner jag mig helt okej. Okej, bra. Datan, det blev ju ganska bra där. Ja, men. Ja, ni kan komma ner nu. Ja, men. Tackar. Ja, men tackar. Ska vi vänta? Stopp. Jag undrar om vi ska ha dig för den motljusbilden. Den rena skräckbilden, någonting där uppe på. Men... Försöka få det att se bättre ut, jag tror det kommer att vara lite här från axlar och brösta ihop den. Lyft blicken, för det där tror jag du kan göra liksom i sömnen, sen knäppa upp. Du behöver kolla din naveln. Du har ju se, vad heter det, prislappen på ju. Ja, den syns ju rätt. Ta bort prislappen. Nej, men det kan man göra det? Jo, det kan, de kan sätta dit den på nytt. Men då behöver vi... Frippe, du är min assistent.